Miro Axels on mål. Ja, jag har mer blundar och skjuter, om jag ska vara ärlig. Han sitter ju där han ska. Hej Jervi. Hej Jervi, kommer han att avsluta också? Det gör han, och han gör en enkel sån som sätter dit den här pucken. Och titta så grant han gör det. Det är hockeygodis hela vägen. Han lurar Skellefteåbacken Skärbäck. Och så sen drar han över pucken från forehand till backen och lyfter in den efter att han har lurat bort Niklas Dahlberg. Vad är det som händer? Läckström med skottet. Returen rakt ut till Dickas Miro som sparkar med sig in i första läget och så kan raka in i backen. Vi ska alla stå och kämpa för vår ära.
ska alla stå och segerns glädje bära och kämpa med.